Igen. Okej, okay, det var en månad sedan vi filmade typ så att. Ja. Vi tänkte filma lite nu bara och... Vi tänkte veta varför vi inte kommer filma så ofta längre. Ja, vem får det här då? Jag får äran. Ja. Jag har nämligen flyttat. Jag säger inte vart, för ni får inte stalka mig hem eller så. Ni får inte stalka mig, så därför kan vi inte säga någonting. Men jag har flyttat ut till landet, så hon bor liksom i stan. Ja. Så jag, i så fall måste jag åka buss bara för att filma, sen buss hem igen, sen buss, sen buss, sen buss. Och därför tänkte vi bara säga att vi inte kommer filma så mycket. Så. Ja, typ varje gång, en gång för varje gång vi är. Ja. Som händer väldigt ofta. Men nu kommer vi vara oftare bara, för nu är det ju. Och nu är det snart så jullov. Ja. Jullov och jul. Och det är jullov alldeles strax. Om en vecka. Ja. Ja, men... Om en vecka och två dagar faktiskt. Jag vet inte vad jag ska säga, för jag har bara gått. Men... God jul och gott nyår. Nej, men vi har inte så mycket att säga som mer, så att den här videon fick bli väldigt kort. Mm. Men vi får väl höras i nästa video. Så vi hörs i nästa video. Hej då!